Ja, det här är Kaletan i Puerto Hope. Här ligger vi nu och vilar ut efter stormen som vi hade i förra Kaletan. Eller Profundo ligger vi nu, ja. Puerto Profundo. Väldigt fin Kaleta. 8 rep i land. Så här ska man ligga i Patagonien här som man ligger. Det tar 2 timmar att lägga fast. Men sen ligger man tryggt. Det är bättre att lägga ner 2 timmar. Sen tar det en ganska lång stund att komma loss. Man får ligga här stilla en dag, som vi gör nu. Och se sig omkring. Ja, hallå Helene. Nu är vi ute och stros här i Patagonien. Då. Det är på tiden nu efter att man legat helt stilla en hel vecka. Och inte varit i lampen en hel vecka. Nej, på grund av stormen. Där inne vid strandkanten. Man ser hur ryska stjärtfenan sticker upp och så blåser de. Och Killiways jagar alltid i flock. Så 10-tal stycken attackerar en stor val. De kanske nu tror att jagaren är en stor val. Och där inne på udden står det här trädet där vi ska sätta upp våran jagarskylt. Som vi ska förfärdiga idag i mässing. Jag sitter där flera hundra år att jagaren var här. Ja, här är vi inne vid berget. Där ute ligger jagan och mellan oss här har Killer Whales patrullerat hela dagen idag. Och här inne ligger jollen. Och det är faktiskt lite otäckt för att de är stora och de jagar alltid flock Killer Whales. De har ju till och med sänkt båtar, de har ju talat om. Så att vi försöker undvika att de ser oss, men så fort vi startade motorn så kom de i forsan med jättemånga knop mot oss. Så vi blev jätterädda när vi åkte hit. Jag trodde nästan du skulle köra upp jollen på land. Så snabbt gick det på slutet. Nu är skylten, jagarskylten på plats. Bra jobbat. På detta berömda trädet i Patagonien. Ja, här står, svårt kan vara svårt att läsa i filmkameran. Jagan from Sweden. Free around the world. Antarktika december 2006. Kaleta Connor där vi är nu. 2007. 02.15, 15 februari alltså. Undertecknat Arne Helén. Den klart snyggaste skylten tycker jag nog själv. Det är några fler svenskar som har varit här. Nomi, 1998. Ja, Northern Light, där nere. Och så har vi Northern Light, där nere. Ja. De har varit här både 78 och 83. Den ser allt proffsig ut, den här jagarskylten. Ja, den ser väldigt fin. Jag tror den kommer att hålla sig många år. Inhandlar på Claes Olsson. Ja, just det. Får gravyrsätt innan på Claes Olsson. Ja du, min vän. Nu ska vi bara försöka ta oss tillbaka. Ska vi se om de Killer Whales håller på att patrullera fortfarande. Jag undrar var de är under båten. Där. Åh, har ni sett? Åh, titta! Så att så fort vi sätter i jollen och ska åka någonstans så förföljer de oss med en gång. Va? Helt makalöst, va? 17 februari. Lördagen, va? Ja, det är lördagen. Och vi har seglat kanske hela natten nu. Över Gulfo de Penas. Smärtans bukt, eller lidandes bukt. Ja, då är det lördagen den 17 februari och vi ligger i Kaleta Jacqueline. Och det känns inte så dumt, eller hur? Det känns bra. Nu är vi inte längre i Patagonien. Nej. För att vi har seglat nu lite över ett dygn, 240 sjömil över den här Gulfo de Penas, smärtans bukt, eller sorgens bukt. Smärtans som man och sorgens bukt. Och jag vet inte hur den har fått sitt namn, men det är mycket, det är ett jobbigt ställe då längs kusten. Men FD är det som skiljer Patagonien i söder från Chiles skärgård i övrigt. Och man märker nu att det är en väldig skillnad. Alltså nu är det varmt och vi sitter där med tetröjor på kvällen och dricker ett glas vin. Och ja, det är, nu får vi finare klimat och nu är vi bara 5 stopp från Puerto Montt. Där vi ska bunkra och ladda upp igen under 3 veckor för innan vi går över Stilla havet till Polynesien. Jag hittar ingen pimpsten som det står i handboken att det ska finnas här.
Det skulle vara pimpsten här. Ja. Ja. Det enda som är lite besvärande här är att det är väldigt mycket knott. Mm. Du, det kanske är så att inte jag vet hur pimpsten ser ut. Nej. Hittade du pimpsten? Jag undrar om så här är det. Fast jag är lite osäker. Men det är lite fint här, inte det? Det är jättefint. Skönt att ligga stilla en sån här dag och titta lite. Ja. Och du, nu efter det att vi har varit i Puerto Montt och fixat lite grejer och sen ger oss iväg. Jag tycker det ska bli jätteroligt att segla ut på Stilla havet. Det ska bli jätteskönt. Få lite havssegling igen. Där har vi aldrig varit. Istället för de här kanalerna. Ja, vi är lite trötta. För även om kanaler är fint ibland och det är, så man tröttnar på kanalsegling. Vinden kommer från massa olika håll, det är svårt att segla. Och det är inget i praktiken att kommer man från motor. Det är inget större problem att gå från motor, men man liksom tröttnar till slut. Så att nu har vi gått kanaler i 5-6 veckor. Det är ju mer än vi någonsin har gjort. Så att det är inte konstigt att man blir lite trött på det faktiskt. Vi har kommit till Estero Pailad. Vår första civilisation på ett par månader. Det finns det betande kor och en kyrka på land där i skogsbrynet. Och man hör musik. En verklig idyllisk vik. Nu är vi hemma hos Hector här. Som ska visa oss en vattendriven kvarn. Gammal kvarn här på Isla Chiloé. Och Hector, vi är hemma hos Hector i hans hus här på Isla Chiloé. Han betalar en spanska som vi inte förstår, men han är pratar på ändå. Ja, det här är den berömda vattendrivna kvarnen vid ett litet vattenfall. Såg du kvarnen, Helene? Ja, det var nog länge sedan den fungerade. Vad tycker du, Helene, nu om den chilenska skärgården? Jag tycker det är väldigt vackert här faktiskt. Ja. Det är som du säger, det påminner ju om Toscana, jag vet inte det. Men det är fint. Nu, om vi nu ser tillbaka på de här 6-7 veckorna i kanalerna, hur tycker du att det har varit? Ja, jag tycker att de chilenska kanalerna var fina, men de var ju inte... Ibland hör man människor som säger att chilenska kanalen är finare än Antarktis. Det håller vi ju inte alls med om. Jag menar, det var, Antarktis var mycket större intryck på oss än de chilenska kanalerna. Men de chilenska kanalerna var lite blandat. Alltså det var... Jag som kommer från uppvuxen på Vänern, där är ju vattnet brunt, lite ogenomträngligt och skogen går ända ner till vattnet. Jag var väldigt lycklig när jag kom till västkusten, det var klarare vatten och mer kala klippor. Det här är lite insjökänsla mycket på skärgården här. Det förvånade mig. Sen fanns det en del som var fint också, men totalt sett så förstår man ibland de här gamla sjöfararna som döpte ställena till Pinans gulf och Hopplöshetens bukt och så vidare. Så heter ju ställena i Patagonien. Det finns ett skäl till att de gör det, va? För att det är mycket lidande att segla där nere faktiskt. Periodiskt.